Oh, där var en vägg. Ja, oh, krockar rakt in i väggen. Jag stannar rakt innan och så bara krockar in i en annan vägg istället. Men du ser att här borta, som jag pekar nu, ja. Där var det ju typ ett stor ö som var liksom över hela fortet ju. Ja. Hela det grävde jag bort. What the fuck? Eller rätt sagt sprängde bort. Jag tog med mig sängar och sprängde. Ah, just det. Ska vi välja en plats? Ja, det... Jag antar att det här är den bästa, eftersom den är längst ifrån land. Ja. Den här. Ja, vi kör. Det som är bra är också att man skulle kunna göra en blaze farm också. Vid någon spam. Precis. Okej, okay, man ska göra hål i mitten här och så ska man lägga ett block där. Yes. Och så, och sen ska vi ut 9. Okej, okay, jag tar bort den. Moms. Ja, och eller? Och sen ska man ut 9 från varje sida. Okej, okay, jag sätter ner min kyrka där. Aj! Jag har 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Det stämmer, ja. Hej! En aj, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Det var inte en bra plats att lägga här kylken. Aj. Ah! Ja, det, jag lägger ner den här borta. Jaha, så är den... Oh, vänta, den här pilen kanske jag borde stänga in. Aj, aj, aj. Ah! Ah! Okej, förlåt. Fuck, well, det spanar ju gott om mobs i alla fall. Ja, det... Ah, helvete. Ska jag sätta en nametag på den här pilningen redan nu eller? Eller ska jag vänta? Ja. Nej, men gör det. Alltså i och för sig, han sa att man skulle bygga plattformen sen, men det är skitsamma, vi kan göra det. Ja. Det var att vi bör putta den lite längre. Okej, okay, nästa steg. Jag tror det var att ta bort allting, men jag är osäker. Okej, nu har du gjort det. Should look like this, ja. Yeah. Now remove the crossways, ja. Yeah. Ja, ah, precis, nu ska vi ta bort allt skit. Okej. Okay. Ah, men helvete alltså! Jag gillar det nya ljudet när man hugger netherbricks. Tänkte du just döda mig, Jocke? Nej! Vad tror du om mig? Jag börjar fylla upp med gräsa. Eller med dirt. Jag hoppas i alla fall att gräset kan växa. Det borde göra. Om det inte är någon nedergrej typ. Ja. Varför... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Är det bara... Ja, jag har glömt att sätta det. Kanske måste vara ljus också för att det ska kunna växa. Jag sätter lite torches på det. Okej, det ser ut som att gräset växer ut nu. De skjuter mig! Temporary block. Oj, inte där. Sen bort med den också. Och så ska vi ha
Trapdoor off, nice. Är det på allas? Ja, du ska göra det. Okej, okay, jag tar så. Ja, precis. Så. Ja. Aj. Aj. Exakt. Och sen ska man ta bort den här. Now go find a piglin. Vet jag, sorry, det var en med svärd. Med ett svärd. Okej, ska vi hämta han då? Han är där borta. Har han ett svärd? Ja. Okej, bra. Ja. Hur fan ska vi hämta han då? Vi får göra en gång här. Det är fler piglins här måste jag. Kan man inte bara göra typ en bro och sen så... ja, precis så som du gör nu. Och sen så typ... Inte ha Golden Armor på sig så att han jagar oss. Jo, det borde man kunna göra. Så då, om jag öppnar upp här. Och så jagar han. Ja, han jagar inte så. Varför inte ha mig? Döda mig! Vad gör han? Han är galen! Vart ska han? Här är jag. Han är sur på dig, inte mig. Kom då. Vad ska du? Nu är han sur på mig. Nu. Spräng! Okej, vad gör vi nu? Jag vet inte, kolla på videon så jagar han. Okej, jag kollar. Nej, han dör! Han dog. Åh nej, vi måste hämta han till name tag nu. Ah, jag åker och hämtar han lite. Hej då, Uke! Men du kan ju börja, vet du, locka en pilen. Ja, ska jag ta fram raketer. Oh. Hallå, vem kom in? Det var jag. Tjena, Måns. Vad gör ni? Vi bygger. Okej. Okay. Går det bra? Oh. Shit, vad det här är intensivt. Okej, okay, nu har jag den här. Nej, han dör! Varför? Han brinner! What? Blir han träffad av en... Nej, det är Blaze som skjuter honom! Helvete! Men hörru, Pigman, sluta slå mig! Jag försöker rädda dig! Jag tar med mig flera den här gången. Nej, nu dog han igen. Helvete! Alltså Jocke, jag vet inte hur vi ska göra det här utan att de ska dö. Ja, det. Oj. Oh my god, vad mycket blaze det. Tack, min subscribe. Ja, det kommer spana gott om mobs i alla fall. Japp. Oh my god! Kolla, ser du? Jag har försökt bygga murar upp hit, men de skjuter den ändå! Får jag inte om vi kanske borde åka härifrån och sen så komma tillbaka bara för att unloada alla mobs? Ja, vi gör det då. Aj. Förhoppningsvis kanske det spanar lite piglins också när vi kommer tillbaka. Jag tror det räcker. Vi borde göra så att inte Blaze kan spana egentligen. Ja, egentligen kanske vi borde sätta, vet du, slabs först. Fast det blir ja, väldigt... ska vi göra det? Ja, har vi egentligen material till det? Ja, jag har så mycket här. Ja. Ursäkta, hur spanar du? En Blaze spanade även om jag hade släva. What? Kan spana i typ på fences eller något? Mm, jag ska se om jag kan... Det finns två Blaze spawner, säger Uke. Ja.
Är det ändå blazes i blazespawnen? De kanske ändå kan spana även om det släpper. Aj! Ja, det gör de. Jävlar! Men de som spanar naturligt på liksom block, det stoppar vi ändå. Eller är det för att det är, de kanske kan spana på blazespawn? Har du lagt en slab på den? Ja, det har jag. Ja, det hade inte jag. Aj! Typ så, och sen så... Då skulle man ju bygga någonting typ... Så här för att få i han typ. Ja. Nej. Typ så. Och en trappa som man kan lyfta upp. Jag slipper med blocks. Jag har bara power drills. Jag har bara sån här. Men vi kanske inte behöver ha rails för att lura i han. Vi kanske kan... Lurar i han genom... Ja, jag måste bara låta han jaga eller? Ja. Testa. Vad är det? Jag tar han... oj. Blazen. Det är en blaze mycket närmare. Japp, jag åkte förbi han. Skämtar du, missar han igen? Nej, vad? Då springer tillbaka. Vart ska ni? Ah, så ska han upp i luften! Här är jag. Tack Jocke. Då slår ni ner honom. Ja, ja. Ja, du har den redan. Ja, nu dör jag den. Åh, jävla blaze! Vart är du? Kom hit. Vart tog han vägen nu? Åh, jävlar, kommer det två nya? Ah! De är för mig! Alla jagar dig! Ska jag döda dem eller har vi en? Döda en. Okej. Okay. Ah! Va? Vad tog han vägen nu? Han sprang runt hela skiten. Jaha, men vad fan. Här. Men för helvete. Jag tar bort den här raiden. Se om det är det som... Amen. Ja. Ja, precis när han kom upp. Alltså, helvete. Vi måste ta bort båda. Det kommer inte gå. När... Där. Här, kom då. Vart ska du? Här är jag. Aj. Så alltså, sjukt vad långt places kan skjuta från. Nej, men ska du springa tillbaka nu för? Gillar du mig eller inte? Aj! Aj, jävlar! Han tar som fan! Det laggar! Han... Vad fan händer? Kolla, var ska han? Jag trodde att de är rädda... Du går på dig! Nej, jag trodde att de är rädda för zombie pigmen, så det... Vi måste locka ner han. Nu är jagan dig. Nej, nu är han inte dig. Kom hit! Nej, han är rädd för sommarpingen. Han... Hörru, du behöver inte springa dit. Du behöver inte ta liv av dig själv. De gör ju inget. Eller att han inte är rädd för Withers och Blaze som faktiskt attackerar, men han är rädd för sommarpingen. Fuck. Hur var det? Det var inget problem med förra. Åh, nu har jag tänkt mig. Ja, går den vägen. Det är inte många där. Ja, ja, ja. Åh, nej, där är den. Nej, nej, han. Ser han inte, ser han inte, ser han. Åh, nej, det är en på vägen också. Åh, nej, det är en blaze här borta. Ah, du attackerar mig! Åh, han kommer nu, okej. Ja. Ja! Sen... Så! Sen så... Så... Okej då! Jag ska sätta en... sån här... vad heter det? Vägg ovanför han. Okej.
Nej, jag hade min en vet jag, kylke bort. Oh, fuck vad det regnar. Ja. Satt en vägg på honom nu. Ja. Okej, bra. Alltså, kolla på places! Oh, jävlar. Hallå, jag hoppas ni inte delar med er sådana av allt kol ni får på den där skiten. Nej, det är ju fet glömma. Jo, en stack bara finns. Nej, nej. Jag vill ha två. Jaha, fuck, jag har inte, du får komma ner, jag har inte de där väggarna. Yes. Har du massa walls här nu? Ja, ska se om jag kan komma och ställa mig här uppe. Vad skulle det vara? Nu ska jag lägga walls på sidan av de här trät och cobblestone. Aj. Jag försöker ställa mig på den plattformen, men kan man, när man kan, eller? Du kan inte komma härifrån, uppifrån annars. Så vänta. Ja, du är där nu. Så det, på träet och cobblestone. Ja, exakt. Så, eller? Om du ser min elation. Ta den. Ja, exakt. Och den ska väg ner hela vägen till lava, tror jag. Okej. Okay. Nej, vänta, vänta. 22 blocks, eller vad fan stod det? Ja, 22. Okej. Okay. 22 blocks. Ser man jag satt nu. Ja, no, place walls downwards from the 3. Ja, precis. 22. Kommer inte det där gå ner mer i lavan? Gör det. Japp, fyra, eller vänta. Tre till kommer den behöva gå ner. Oh, hur fan löser vi det då? Sätt in när jag är säkert att ta bort den. Jag tror det ska vara säkert nu. Så. Nej! Jo, precis, okej. Okay. Ja. Ska vi se sen. Okej, okay, nu ska du vara safe. Säker? Jaha, ska du ta bort den där då? Jag måste komma runt här som att det är... Visst, jag skulle kunna ta bort Walsen tillfället bara. Sen sova. Mm. Sen tillbaka med dem. Det känns dock väldigt, väldigt riskabelt jobb detta. Vad menar du? Ett fel... hur ska det här gå till nu? Jag får ju typ... Gimme. Ett fel hugg och jag är död. Ja. Jag måste ner ännu. Jag bara frågar hur jag ska ta mig ut här. Åh, jävlar! Holy shit, jag blev skjuten av en blaze när jag stod helt still. Hade inte tangentbordet i handen, tänkte jag säga. Hade inte handen på tangentbordet. Går det bra, Jocke? Ja, tog det. Så. Sen skulle det vara soulsen där. Bort med den.
Och sen en kista där. Ja, det var. Ja, och sen så glas där. Så jag, ja, så sen så cobble wall där. Okej, nu tror jag det. Är det rätt? Okej, sen visar han bara att man kan ha mer kister, men det förstår vi själva ju. Mm. Nu skulle vi egentligen bara behöva sätta slabs överallt. Slabs, ja. Jag tror vi får göra det nu, just. Japp. Yep.